Hur känns det? Härligt. Superstolt. Är det ett viktigt pris där? Ja, det är det faktiskt. Jag tror att det är viktigt för att attrahera unga, både tjejer och killar, till industrin och för att bygga på kompetens för framtiden. Så tror jag faktiskt att det är viktigt med förebilder. Jag tycker att det känns som att, för det första, att man stannar upp och reflekterar och firar varandra. Är superviktigt. Det här priset har blivit lite av en institution, så det är en jättefin utmärkelse att få. Alltså det känns ju fantastiskt. Det här är ju första gången som vi på riktigt faktiskt får komma in i det riktiga näringslivet med hållbarhetsfrågor som är hållbarhet på riktigt. Ja, men jätteglad. Alltså vilken ära att få komma fram och bland såna här fantastiska kvinnor. Jätteglad verkligen. Tycker du att det här är ett viktigt pris? Ja, alltså som många sagt på scenen idag, jag tror det är jätteviktigt att lyfta fram kvinnor och visa hur många duktiga det finns här ute. Vi ser det varje dag i vårt jobb, men jag tror det är jätteviktigt fortfarande. För att inspirera andra att kunna våga starta och driva och våga driva stora bolag. Men även att kunna vara ledare för stora bolag i Sverige. Alltså det känns som verkligen en hedersutmärkelse både för mig personligen men också för Sweco som företag. För det är ju den plattformen jag har genom alla år haft för att få jobba med ledarskap och verka för jämställdhet och mångfald och jobba med hållbarhetsfrågor på olika sätt. Kommer vi stå här om 10 år igen? Så jag hoppas att vi har kommit längre om 10 år. Verkligen. Vi ser det hela tiden att det går framåt, men det går lite för långsamt. Jag hoppas inte vi behöver stå här om 10 år. Vad ska vi göra för att det inte ska gå så långsamt? Vi ska investera i fler kvinnliga grundare och vi ska ha fler kvinnliga investerare.